63. Cutscene incoming. Told you. One. That's a big boat. Ship deck. Det är inte så stor båt jämfört med personen. Den verkar ju ganska stor. Den kör jävligt konstigt, den glider ju åt höger. Eller så är det bara kameran som vinklar sig. Nej. Nu lyssnar du på mig. Hur kom vi på båten då? Vi såg dem gå på båten, så jag bara efter dem. Varför kommer aldrig jag, vad heter det nu, ihåg vad vi spelar in? Ingen aning! Ja men då! Varför tog jag den där för? Ja du, du också, du tar den här, tack! Men vafan! Ja, tack! Det var inte rättvist, hörru! You took my... guns. Wait, don't shoot, motherfucker. Fuck you. Vänta, låt det kastades. It's fine. Upp till höger. Uppe på masten, eller vad fan heter det? Kiktornet. Kör! Fan har skydd för? Jag tar honom uppe till höger. Jag ska tuba honom, nu kommer det jättarejs! Get away from me. Du ser den här utvecklingen som lilla kycklingen man bara är rädd för. Käften! Okej, maybe I'm too fuck. Varför sköt inte ner honom för? Det. Absolut högst upp. Ja, men nu är den absolut inte högst upp. Men vafan då? Sluta skjuta honom! Så. Nej, jag har en till! Tar du upp sniper? Nej, jag tog upp mitt. Jag visste att jag glömde köpa någonting. Jag ska heala oss. Jag har glömt healing spray igen. Ja, det här börjar ju toppen. It's great. Text message! Wait. Inga text messages nu! Jo! Watch me as I fucking do it! Då går jag utan dig. I'm texting! Då kollar jag upp här först så länge. I got stuff for you. Whoa, vad du skrev till mig! Här. Tack. Ska vi hitåt? Nej, vi ska hitåt. Jag tänker gå rakt fram. Oh, vi läcker Titanic! Nej, det ska vi inte! Jo! Come on, it's the perfect opportunity! Ja, men du fan mår nu bra! Titanic! Du! Eller vet du, gå melodin! Put in music now! Så, nu har vi hittat Titanic. This ship can't sink! Nu måste jag skjuta såhär segerskott, för jag har inte åker på grunden nu. Al-Qaida style! Slös inte på ambon! Du slös på! Nej! Nej! Inte du! Bort hund! Elak hund! Den är styrkan och bakom mig! Den här hunden går fort. Amen! Ner. Nej. Very effektiv. Måste skjuta honom på armarna. Eller kuken. Nej! Men det vill jag ha. Tog du den då? Reflex. Reflex på små saker. Ja, du har ammo på bakom dig borta. Åh! Knäppis! Nej! Den är till höger om dig! Han är inte död!
Åh, men shit, det är sån. Jag tar hand om det, Woo! Utan om vi kuken som hänger på hans röv. Tänk din eld på mig. Utan om då. I den där, Dennis. Det vet vi. Nej, han försökte bita mig. Fuck it, nu blir det sniper. Du missar. Nej, jag träffar, men ingenting händer. Ah, skjuta honom i knä! Skjuta på hans rövtumör, men det funkar inte. Nej, men jag får måste skjuta honom i knä så han faller, på, faller ner. Det är så svårare. Du ska sluta springa runt. Så ja. Jävla. Jag vill ha shotgun ammo. Det var ingen shotgun ammo, så never mind. Fan så vill jag shotgun ammo. Nu har jag lite ammo. Vänta, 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 jag måste hämta röd. Jag ser en röd örb här uppe. Och okay. Texting! Well, waiting! You and your goddamn... Nej! I can't... Don't blame me for technology, you bastard. Kan jag väl. Säg vad! Alltså jag är dummare än dummast. Jag använder gröna för att ta den röda. Du visade din smarthet. What? Come on! Fäka. Yeah. This looks... Nej, det är rätt väg. Jag vill gå vänster. Gå dit, Dennis. Jag går vänster. Nej, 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 nej! Gå dit! Gå in nej, dit! Nej! Jo! Du ska inte få trycka på knappen! Precis! Jag lovar, jag trycker inte. Okej, okay, jag lovar, jag trycker inte. Jag ställer mig här borta, vänta. Varför står du med knappen? Jag hör shotgun shells. Nej, det var dåligt så här, Jesus grej. Yes. Kan ingen riktigt göra så här? Nej, det låter bara inget bra. Ja, sådär. Det låter typ skrobbel och äcklig. Hjälp mig! Come on! Come on! Hurry up! Hurry up! Chris! Alltså, men helt random stoppad typ låda med skit. Ser du inte, jag är lite på den där containern som är öppen. Okej, okay, let's go. Yeah. Kom ut från containern. Uh-oh. Åh, knappar. Ah, hej. Look what you did now! Nej! Nej! Bakom dig! Ah! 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 Du kommer bli blind! Ah, jag ser ingenting! Fuck you! Du måste väl ta dig runt för att hjälpa mig på något sätt. Öppna grunden. Jag ser en granat framför dig. Oj, jag ser han som kastar. Ah! What the hell, skott? It's not fucking nice! No! Fuck off! Uh-oh. No, that's not what I fucking needed. Där! Can you help me out? Yeah, just wait. What is this? Hey! Help me! Shut the fuck up, you bitch! First of all, I'm gonna escape all right. Ingen aning! Kan jag gå tillbaka? Vänta, jag måste hjälpa mig. Tillbaka? Kanske måste tillbaka till kranen, du ser ju...
Jag kan ta dig upp dit på något sätt. Kan du lyfta den där? Lyft den. Lite höger. Om dig, bakom dig. Kan du lyfta upp den där grejen där? Där borta! Kan du lyfta ut den på något sätt? Nej, det är lite... Jag fick knappen. Ja. Ja. Jag såg det också nu. Men det är någonting inne i containern där. La la la. Är det bögen i buren, Dennis? Dennis, är det bögen i buren? Det är Lebon i buren. Hej, kolla hundar! Nej! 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 Det var ju mindre bra. Nej! I'll fucking kill you! Andra gången jag dog! Shut up! Måste typ. Okej, nu försöker vi igen här. Det är att jag tar honom. Oh! Jag sköt ner honom. Jag har ingen ammo, nej. Oj, shit! Jag kanske kan ge dig lite om du kommer hit. I really don't have the time now. Ja, oh, jag försöker hjälpa lite längre. Du, you shall fly! Här. Ja, vänta. Varsågod. Det är riktigt stor lammo. Ah! Här, kom nära mig ska jag heala dig en gång. Så tar du mer av dem där. Kasta igen då! Gör det! Nej, just det! Du har ingen huvud! Hur känns det? Nej, det var jobbigt. Så det är någonting där inne! Såg du också det ut som typ diamantaktig, ja? Ja, vänta, jag måste testa skjuta den. Eller en sån där platta kanske? Vad får ni toppa? Vi kanske får hjälpa varandra upp dit sen. Jag såg också någonting vitt där inne. Blått vitt. Alltså, snart kommer det hundar här också. Jag fick två hundar innan du dog förut. Så. Ja, där kom de. Det är det skuld som är. Lada. Här är hund nummer två. Logi, kom hit. Give me the cavato. Åh, satan! Du slår till micken. Nej, det gjorde jag inte. Så kolla hund. Nej. Wait, I put it down. It's okay. Jag springer. Så jag tog dem. Det var inte okej. Yeah. Hörru. Kommer du ner igen eller? I don't wanna. Puff, han hoppar högt.
Come here for a rifle ammo. What did you do? Ja, just det, vi ska ju testa. Fucking idiot. Nej, ingenting. Kanske det är någonting där inne, bara att vi såg ut sånt, ja. Det är någonting där inne, jag är helt säker på det. Ja. För en annan gång. Ja. Jag tänkte säga. Så tar jag den här. Så blandar vi. Mixing drinks on the fly. Nej, vänta. Jag har inte. Oh yeah! Har du? Åh, 3000! Wild zombie boomer appears. Super effective. Checkpoint. Shoot server to go down. Oh, shockies. Two shockies. I don't care. You can handle them, right? Yeah, what the fuck? Come hit. Shockies back on the... Oh, I took him back in. Dödde jag honom på ett skott? Nej. Vad fan? Jag råkade skjuta över en tjockis dit upp. Alltså, två skott han är död. What the fuck? Ja, du ser knappen. Oh. Jag kan nog gå dit och trycka knappen själv. Du har en knapp också. Nej, vi ska gå ut av varandras knappar. Wee! Well, would you shoot my fucking bug then? Okej, okej, okej! Fucking hit him. Jag vill hit ner. Nej, jag vill ner! Har du någonting bakom dig där? Vad är det där? Ja, vi kan ta oss två olika vägar bara, du går där. Åh, oh, satan! Man måste gå och gissa. Jo, jag märker det. Det är okej, du. Ja, den dör nog snabbt. Ja, de dör lite, de dör ganska fort nu. Du tog dig hit. Happy watching. Det enda som saknas i det här spelet ska vara helt fantastiskt, det är Fallout musik. Ja, precis. Okej. Okay. Vi behöver kombina vår intelligens för att öppna en dörr. Spencer hittade någonting. Nej, för mig stod det Oswald. Hej, grejer. Jag vill inte ha granat, jag vill ha maskingranat. Där har du en handgranat. Men jag måste plocka gräs jag till en. Nej, men jag vill inte bara plats på mig så. Jag har redan... Nej, vänta, jag har jättefulla bags så det är... Ja, jag också. Jag går runt med överfulla också. Där får du ett skott. Så snällt. Ja, jag vet. Jag har känt. Jag har känt för att vara väldigt givmild. Du vill inte ha gräset? Nej, jag har haft nog för idag. Vad menar du med det? Nej. Nej, det ska vi inte ha så. Men... Fucking obvious! Monty knows we're here. He'll find us. And how do you know that?
Let's just say we have a history together. And he's not the type to let grudges go. He must have done something to really piss him off. It goes a bit beyond just pissing him off. So, are you going to tell me what happened? Maybe. But not until after we put an end to all this. Deal? Okay. But I'm holding you to that. Alltså, vilka geni hon är det så här. Man kommer in i en storbåt. Oj, det kan ju vara svårt att hitta den här båten är stor. Bra tänkt. Men sen han är jättearg så han kommer lätt upp oss. Men vet du det? Ja, för han är jättearg. Dummaste jävla... Nu du, vad har du där? Nej! Nej! Droppa han någonting! Ja, du kan få tåren där. Nej, men jag vill inte använda. Nej, jag tänker behålla allting. Jag tar ingen mer för det. Yeah! Nu fick du en till granatkastare. Nej, det där är en shotgun va? Eller? Vad fan, nu vill jag ha den. I want. Chris! I can't open myself. Come on! Shoot me the... Freeze! What's going on here? Shoot. Nothing that concerns you. We're not giving you an option. Now spit it out! Tell us what we want to know and you won't get hurt. Where's Wesker? If you can behave yourselves, maybe I'll tell you. Men gud vad värdelös på honom då. Jag har öppnat dörren. I'll give it that much. Vad var det i väskan? Chris, is this... Whatever it is, Excella seemed protective of it. Är det deras version av viruset? Hej, ska du skjuta? Jag behövde inte ens fråga. Men man kan bränna dem där. This is not left. Power's on, but it's not working. It must have a lock on it. Ah! It must have... Aha! Men vad fan gör du? Hej, jag hittade en dator. Som fungerar. Va? Fungerar? Nej, en fungerande dator. Och det var inget speciellt mer än. Ja, det var därför vi kom. Vad var du på? När du kommer in så... alltså du skjuter de här jättefint och sneaky. Ja då så, då har du påbörjat redan. This. Åh, den är på väg! Varför kan jag inte fortsätta vara hukad när jag står här? Oh shit! I fucked it up. I'm running around with knives to shotguns and a sniper pistol. Visa arm, flytta på dig. Got him. Alltså jag ska kunna använda ett skott där. Den är men jag vill också döda folk. Det är inte bara du ska få döda. För dålig folk. Jesus. Kom ut då, en till. Nej, vad fan. Det här var ju olyckligt. Jag sätter mig här. Granat! Hjälp mig! Nej!
Lit. Nej, det är till granat. Nej. Shit. Skrika där hela tiden. Ja. Okej, nu är det. Nej, vänta. Är det någon där eller? Musiken är slut då. Jag tänker att det finns så många såna här då, så kommer det nog hända någonting här. Det är bara vi som kunde inte ha skjutit av dem. Vänta. Jag känner att någonting kommer hända. Robin's mind goes BRB. Okej, nu kör vi. Wow. Knew it. Oh shit. Yeah, just waste ammo. Hide. Men vad fan? Du vill dyka. Jag tror det är bäst att du skjuter det där. Oh shit. Nej, nej. Vad håller han på med? Där. Fortsätt Dennis. Vadå, fortsätt! Oj, jag såg inte! Oh shit! Igen! Igen! This is not shit! Vänta, hans huvud är... Varför sköt du inget mer? Hans huvud är i vägen! Den står uppe!
Jag hann inte. Bra jobbat. Really? Åh, vilken svår boss. Jag bara ställer mig här uppe. Jag ska kolla, den här stolpen kom i vägen. Så hans huvud försvann så här precis. Jag såg att jag sagt slag till. Det fanns lite shit där först. Han hade en tanker keycard på sin rygg. We need two keycards. Två? Ja, du kollar där då. Nej. Högst tror ni i det här helt passligt stoppade kassaskåp här uppe, for no fucking yeah. For no apparent reason. Vi får bara se vad man kan hitta om man går upp här. Eller var det här du var? Ja, det var här du var. Let's open the door. Okej. Okay. Fan, så. Ja, det är så det fungerar. Ja, men det där kan kännas ganska logiskt i alla fall på sån här secret. Nej! Nej! Shit! Försvann en låda där bara utan anledning? Så han använder sig hos båda, inte den jävla halvkassvittans kärring som kan ta hand om sig själv. Kan du ge dem en gröna? Nej! Ja, men jag gav dig nyss en hel blandning. Jag har gett dig två healing spray, fuck you! Men ge mig en grön, ska jag mixa? Du ska inte mixa någonting. Nu är du lite kinkig. Du har slösat mig. Ja, men jag gav dig nyss. Give me the green. Om jag skulle få. Jävla klåpare. Jag ska behöva använda mina fin. Varför han headshotade med min bazookan? Inte var grinig. Grinig, jag är arg. Då blir du rätt grinig. Käften. Vad hittar du för någonting? Jag hittar tre sådana här nu, du märker det på den sista. Inte vara sån. Det är så trajsen då, ja. Trassel. För en gång skulle man inte trycka B. Come on. Okej. Approval. Nu missar vi knappen. Jag tryckte F istället, ursäkta. Going up. Nej. Spencer founds Wesker. So, you've made it this far. Too bad you won't make it much further. The new superior breed of humans, given birth by the progenitor virus. The Wesker children. Were entrusted with endless potential. Of them, only one survived. You. I'm also Jean Palpatine. Okay. Are you saying I was manufactured? I was to become a god. Creating a new world with an advanced race of human beings. However, all was lost. Despite that setback, your creation still holds great significance. Now my candle burns dimly. Ironic, isn't it? For one who has the right to be a god.
face. His old mortality. The right to be a god. That right is now mine. The right to be a god. You. Arrogant even until the end. Only one truly capable of being a god deserves that right. The right. With Ouroboros, I have that right. Interesting. Oh, we're shoot. 32 minuter duger ganska bra det. Jag tror det är ändå rätt okej trots att det är B. Accuracy. Med kills a day. Shut up. Ja, det här gången var inte så många mer. I vanliga fall brukar jag typ... I vanliga fall brukar jag typ dubbla. Ja.